Per Gessle, välkommen. Tackar. Gyllene tider och sett flickorna på TV2. Kommer alla känslorna på en och samma gång. Och så nu Son of a Plumber, som låter helt olik. Tycker du det? Ja, det måste du tycka själv. Ja, helt olika. Det är inte samma person. Men det... Ja, det är du. Mm. Men visst är det väldigt annorlunda musik? Ja, alltså, det är egentligen inte. Alltså, Son of a Plumber har blivit egentligen en hyllning till min tidiga tonårstid i början på 70-talet. Det var så, vad är det än liksom? Då förstår jag, därför att jag undrade det till min pappa. Men din pappa dog ju när du var 20, 78. Mm. Då tänkte jag, varför dök han upp nu? Ja, det är en bra fråga. Ja, men det är väldigt mycket. Jag körde över nämligen min skivsamling till en iPod och upptäckte en massa låtar jag hade glömt bort. Som betytt väldigt, väldigt mycket för mig. Så när jag gick in i studion så tänkte jag ska göra en sorts hyllning till den eran. Och det är musik från 71, 72, 73. Mm. Och det var ju väldigt mycket, jag menar, jag var ju liten då, pappa och mamma betydde mycket och min uppväxt betydde mycket såklart. Men jag är ju formad väldigt mycket av den musiken jag lyssnade på när jag var liten. Så är det. Alltså du talar om din mamma och pappa som de formade dig. Jag måste säga, när man läser om det får man en känsla av att du liksom började med musiken vid 6 års ålder och sen var resten nästan oväsentligt. Men det var inte så. Ja, jag vill väl gärna tro att det var så, men det var det kanske inte. Men visst, det är lite så. Jag har alltid varit lite så smått nördig och besatt av popmusik och popkultur, såklart. Visst. Du har en son som är 8 år. Mm. Vad räknar du med att hans skiva ska heta? Son of a musician, eller son of a writer, eller son of a successful businessman, eller? Oj, vad svårt. Jag vet inte. Jag vet inte ens om han kommer göra någon platta, tror jag. Nej, det vet man inte. Men hur vill du bli ihågkommen? Utav honom, menar du? Mm. Oj, oj. Ja, resten av världen var väl detsamma, jag vill säga. Vilken svår fråga. Nej, men jag vill bli ihågkommen som en schysst pappa, en schysst kompis. Det är, tycker jag, att mina föräldrar har varit till mig. Ja. Och det tycker jag är nästan det bästa man kan vara. Samtidigt, de ville ju inte att du skulle bli musiker. Nej, absolut inte. Min mamma ville nog att jag skulle bli präst eller något. Och pappa, jag vet inte vad han ville jag skulle bli, men inte musiker. Han gillade ju inte riktigt att jag spelade, tror jag. Han dog ju som sagt när jag var ganska ung. Ja. Men, tror du han hade uppskattat din succé? Ja, det tror jag säkert. Vad synd att han inte fick vara med. Ja, lite så. Uppskattar din mamma din succé? Absolut. Min mamma sa en gång när jag jobbade på Aktuellt, Ingela, kom ihåg att du är någon. Vilket bara var så patetiskt och pinsamt. Är det det, eller är det en uppskattning att du får göra vad du vill? Alltså, vad består uppskattningen i? Eller att du tjänar mycket pengar? Nej, jag tror att jag är lycklig, för det är jag. Jag är väldigt lycklig. Jag är lyckligt lottad som får jobba med min hobby och med mitt stora intresse. Det är inte alla som får det. Och det tror jag, som förälder så är det det man vill att sina barn ska göra såklart. Få uppleva. Visst, det är hemskt att vi vill att våra barn ska vara lyckliga. Ja, jobbigt. Men själva tillåter vi oss må dåligt i flera månader. Mm. Men barnen ska glittra. Absolut. Så är det. Till varje pris. Ja, visst är det hemskt. Mm. Du spelade Leonard Cohen. Mm. Lyssnar du fortfarande på Leonard Cohen? Ja, det händer faktiskt. Därför att hans senaste platta, där är musiken så enkel, så enkel, så enkel, så basic. Och då tänkte jag, är du på väg dit eller är du på väg åt motsatt håll? Att komplicera musiken. Ja, det är en bra fråga. Jag tror att jag är både och. Alltså jag skriver enklare och enklare och enklare melodier. Samtidigt så försöker jag krydda dem hela tiden i arrangemangen och göra dem lite, gömma dem lite. Men jag går liksom åt bägge hållen, tror jag. Men jag gillar ju väldigt mycket den typen, som du säger, Leonard Cohen. Jag har alltid gillat den här singer-songwriter-traditionen. Tidiga Paul Simon-grejer, Carole King, James Taylor, Melanie, underskattad. Finns ju hur mycket som helst. När jag växte upp så lyssnade jag mycket på Ulf Lundells första plattor och John Holm var en väldigt stor inspiration. Varifrån kommer det som hörs på den andra CD:n på den här Son of a Plumber? Det är så många som säger bom, bom. Det förekommer så många låtar. Var är det ifrån? Det är ganska mycket Leonard Cohen, är det inte det? Det var ju mycket på hans tidiga grejer. Han hade ofta såna här svala damer som sjöng en oktav upp på honom senare. Det försöker jag också ha. Men du har också svalat dem. Precis. Varför är du olycklig för din röst? Vad är jag för någonting? Olycklig för din röst, det fattar inte jag. Nej, det är egentligen. Jag var den när jag var ung. Ah. Jag fick ju sjunga i gyllene tider för att jag var den som sjöng minst dåligt. Det var så det blev. Så,
Och tonart och sånt där hade man ingen koll på den tiden. Man sjöng den tonarten när man hördes liksom. på den vägen är det liksom, faktiskt. Men nu är jag ganska... sjöng i den tonart där man hördes. Det är urgulligt av en 47-årig framgångsrik. Ja, men det har blivit bättre imorgon, såklart. Jag har kommit överens med min röst nu. Det är okej. Vill du vara framgångsrik? Ja, alltså att få uppskattning för det man gör är ju helt fantastiskt, såklart. Ja, men spelar det egentligen någon roll vad jag tycker om dig? Ja, inte nej, du jag... kanske. Men... ja, men publiken då? Ja, det är klart att det gör. Ja, men annars nej, man... det är inte ett dyft klart. Men varför ska man ge ut en platta om inte man vill att någon ska köpa den? Jo, det är visst, men jag behöver ju... Ja, nej, okej. Okay. Det är ju så, jag menar, det är ju... Det jag har fått vara med om runt planeten jorden och få uppleva folk från olika kulturer, olika hudfärg, olika språk, olika religioner. Alla står och sjunger It Must Have Been Love eller The Look eller Joyride. Det är ju helt makalöst. Det går inte ens att drömma sig till det där. Det är helt fantastiskt. Är det till och med så att du upptäckt att du är riktigt trevlig mot förmodan? Ibland kan jag vara det. Jag vet inte, nördstämpeln som du pratar om, ja, som ung. Ja. Nej, men jag kan inte svara på det. Okej. Okay. En titel som jag tycker är underbar är Are You an Old Hippie, sir? Mm, ja. Var kommer den ifrån? Jag vet inte. Jag skrev den låten i Florida, faktiskt. Den här typiskt brittiska titeln, ja. Ja, jag vet inte. Det var, jag hade en vag idé att jag ville göra någon sorts medley då med olika låtar. Så jag skrev en massa, eller skrev en massa titlar till det här medlet, och det här var en av de här titlarna. Så det var ganska skön utmaning att skriva en text på den titeln. Are you an old hippie? Jag börjar faktiskt ofta jobba med titlar och sen så fortsätter. Du gör det? Mm. Vi ska höra en del av det. Okej. Okay. Are you an old hippie, sir? Are you an old hippie, sir? I sense you must have been around. Your painted wings have left the ground. Sen igår på vilken låt i inledningen kommer ifrån. Jag har fortfarande inte kommit på det, hjälp mig. Det här? Ja, inledningen till den här låten. Jag tänker alltid på Gyllene Tider. En typisk Gyllene Tider slinga i början. Ja, men den kommer någonstans från någon 60-talslåt. Är det så? Det kändes så. Det kan mycket väl vara så. Men jag vet inte. Jag är lite nyfiken på... Alltså, du tycks vara en hantverkare i musik. Mm. Det här arrangemanget, den här lilla delen, det här lilla pommet eller det här lilla riffet. Alltså, är det det som är kul? Det är som att måla en tavla eller vad som helst. Du har ju en palett med möjligheter, liksom, färger. Ja. Så, fast i värsta fall kan det ju bli måla med nummer. Ja, i och för sig. Men jag tänker lite så. Jag tänker ju mycket musik i färger och låtar i färger. Och det är en liten person, en låt sådär på något sätt. Man försöker... Vilken färg är You an Old Hippie, sir? Den är väl lite sådär gulaktig, orange, sprudlande, på väg att bli röd. Mm. Jag som har ett förfärligt dåligt minne, det finns en underbar låt om utanförskap. Jo, You are a substitute for the real deal. Just det. Mm. Vilken färg är det? Den är lite blåare då. Förfärligt tråkigt. Ja, det är en jobbig text den där. Fast det är en rätt snygg melodi. Ja, alltså, problemet är att man känner igen sig, för man vet hur tragiskt det är. Ja. Hur kom du på idén? En substitute for the real, det är också en titel. Det börjar med en titel. Ah! Så oftast, som jag sa, man har en bra titel, man kommer på en bra titel, så försöker man... Ja, man springer omkring i några veckor och funderar på vad det här ska handla om. Hur ska man skriva den här historien? Och ju bättre titel, ju mer större utmaning är det ju, såklart. Det är värre när det finns två böcker har jag varit med om där titlarna är så vansinnigt bra. Den ena är Var är jag nu när jag behöver mig? Mm. Och den andra var Gud det här var här men han har redan gått. Okay. Tyvärr inte böckerna lika bra. Alltså det gäller ju att leva upp till titeln. Absolut, ja. Det är sant. Det är ju det som är utmaningen på något sätt. Hur ofta är du nöjd? Ganska ofta faktiskt. Jag, med åren så har jag blivit ganska... sparsam med mitt skrivande också. Man tror ju att jag sitter och skriver hela tiden. Jag skriver nästan bara när jag har ett projekt på gång.
Och jag spelar nästan bara in det som du får höra. För jag avbryter. Jaså? Om inte det känns bra. Mm. Så att det ligger liksom inte att skräpa 10 låtar för varje platta som är klara. Som det inte... trodde jag. Var nästan en nödvändighet. Nej, inte. Jag jobbar ihop ganska tidigt så här på något sätt. Så att det blir ingenting, inga leftovers liksom. Vad gör du då till vardags? Jag håller reda på saker och ting, tycker jag. För över din musiksamling till iPod till exempel. Till exempel, ja. Men Anna, vad roar du dig med? Vad lägger du upp fötterna? Jag roar mig av att läsa om dataspel. Vad är ditt sätt att liksom tycka, bortsett från familjen naturligtvis, men att nu är det faktiskt lite kul? Ja, men jag tycker ju om motorsport till exempel. Jag tycker om film, jag tittar väldigt mycket på film. Hur länge har du tyckt om motorsport? Är det 47 års ålder, en ny fru och en motorcykel? Nej. Jag faktum är att jag tog motorcykelkörkort för att min fru fick en motorcykel när hon fyllde 30. Och hon var ensam kille med, ensam henne. Tjej med 23 killar, så jag tänkte att jag måste också ta körkort. Men jag är inte så intresserad av motorcyklar längre, men jag gillar Formel 1 och sånt där. Det är skoj. Köra? Nej, det visste inte jag om dig. Mm. Har du åkt? Gick det fort? Förlåt den här frågan, men gick det lika fort som du trodde eller var det en skräckupplevelse? Första varvet var en skräckupplevelse, för man fattar ju inte hur sent de kan bromsa. Det var nästan bromsarna som man knäckte sig på. Hastighet har man ju upplevt, men inte just den typen av broms. Man bromsar liksom efter kurvan, känns det som. Det är ganska jobbigt, men efter ett par varv så var man helt... Det var ju fantastiskt, såklart. Alltså jag undrar ibland, vad är det som gör att vi måste utsätta oss för livsfara på fritiden? Ja, men det där är ju ingen livsfara. Det behöver det inte vara. Är det? Nej, men vad åker man i? 320 km i timmen eller någonting annat? Typ, kan jag tänka mig. Ja, det är inte helt så där som att ta en promenad längs stranden. Nej, för sig inte. Visst, men det är... Det är kul alltså. Fantastiskt. Jag har inte åkt så fort, men visst. Go-kart är fantastiskt skoj, till exempel. Oh. Det borde du testa. Jag får säga som min man säger. I den här åldern när man har råd att köpa en sportbil, kanske. Då kommer vi tyvärr inte ur dem. Och det är nackdelen. Du är konstintresserad. Mm. Och det tycker jag, det måste du förklara. Alltså jag förstår musik, jag förstår text, poesi. Mm. Och jag förstår egentligen inte konst. Och jag menar, jag har varit på Tillehus och sett fotografierna, konsten. Och vad är det konst ger? Det här är inte affekterat, jag menar allvar. Nej, jag vet inte. Det är en mycket bra fråga. Men frågan är om det är tanken att man ska tvunget behöva förstå. Utan det är mest att man, jag får energi av bra konst på något sätt. På samma sätt som när du lyssnar på musik? Ja, alltså. eller på samma sätt som om du tittar på häftig arkitektur eller inredning eller vad som helst. Du får liksom, det är spännande på något sätt. Häftig fotografi är jättespännande. Alltså det är det. På samma sätt som man kan oförklarliga skäl kan man tycka att en konstnär är fantastisk och en annan inte är det. Jag kan inte riktigt sätta fingret på vad det är, men jag attraheras ganska av vissa saker på något sätt. Vad tacksamt. Mm. Är det sant att du vill ha en jättespindel? Ja, en sån här bourgeois-spindel. Hur stor är den? Ja, det finns ju olika varianter. Den största är väl 4-5 meter hög. Fast de är så himla dyra. Så då får ni ge ett lite bättre gage när man intervjuar. Här ställer man alltid upp gratis. Ja. Det är bara jag som får betalt. Det är delande. Roxette. Mm. Framträdande nyligen. Grand Hotel, visst var ni där? Nej. Eller ja, nej. Vi var på... i London hämtade ett... Så var det! Ja. Så var det! Det är det du tänker på. Ja, det är det. Ja, för nästa år fyller ju Roxette 20 år. Det är 20 år sedan Neverending Love kom ut. Så det måste vi måste hitta på någonting. Men vad vet jag inte riktigt. Vi har faktiskt inte pratat ihop sen. Men jag hoppas det blir något. Ja, Marie är på gång så att det skulle vara skitkul. Vad gör du om 20 år? Försöker komma ur den där sportbilen du pratade om. Nej, men vad tror du att du gör? Spelar du sjunger fortfarande? Ja, det tror jag. Jag kan inte sluta med det. Det är klart jag gör det. Absolut. Jag skriver och håller på med mina... Jag släpper kanske inte skivor, för det finns väl inga skivor då, men jag gör kanske en vinyl, bara för att retas. Därför att jag har aldrig varit rik. Jag menar, jag har haft för mycket pengar så där lagom, va? Men jag har aldrig haft så mycket pengar så jag kan luta mig tillbaka och säga att nu struntar jag i det här. Mm. Och därför har jag ingen erfarenhet av det. Men finns det ingen längtan efter detta att säga
Nu byter jag liv, nu räcker det här. Nej, det där... Ni gör inte det alltså? Jag har aldrig förstått det där tankesättet faktiskt. Bara för att du skulle ha möjlighet till det så skulle du sluta jobba med det du tycker om. Vad ska du göra då? Det, som du frågar, det vet jag inte riktigt. Hur får du dagarna att gå? Alltså, det gäller ju att ha någonting vettigt att göra med sitt liv. Och jag vill ju uttrycka mig och spela gitarr och piano och skriva. Det kommer jag ju alltid göra. Och jag hade ju förmodligen gjort det även om jag inte hade varit framgångsrik. Såklart. Alltså jag visste inte att du hade så mycket humor. Alltså? Det är väldigt... Var det en komplimang eller? Ja, det var en definitiv komplimang. Tack så hemskt mycket för att du kom hit. Klockan är 8 och det är dags för nyheter.